Hej allihop! Först vill jag säga skitkul att ni uppskattar nya köpet. Min första vinterbil. Jag valde att köpa en Volvo för nu är det ju januari i år jag köpte den. Men jag tog inte hem den förrän nu. Och grejen är den att det hör inte riktigt till vad jag brukar hålla på med. Men skitkul att ni tycker det är roligt. Jag har ju döpt den nu med till Joken, så nu vet ni att när Joken kommer in på kanalen då jävlar är det allvar. Jag tror att vi ska besikta den inom kort. Men innan det så tänkte jag att vi ska fortsätta med S14. Det är nämligen så att jag har påbörjat en big break upgrade på den här bilen. Så fram har jag ett avsnitt på när jag monterar och nu är det dags att sätta dit bak. Så jag tänker att jag kickar igång det här och det kommer alltså bli från en vecka sen när jag var lite sjuk. Så jag hoppas ni har överseende för det. Men vi startar igång. Ja, Mattias. Du får typ hjälpa mig att prata. Jag kan inte prata idag. Varför? Jag har varit skitsjuk. Skitsjuk. Jag har varit jättesjuk. Jag ska försöka prata, men jag tänker att det är bättre om att du kan komplettera lite. För att jag har varit i halsfluss hela veckan. Men jag tänkte att vi måste berätta att det blev inte elparkeringsbroms. Det vet vi inte. Eller det kan det ju bli. Du har inte fått det att funka. Nej, det är sant. Men vad har vi framför oss? S13. Har du fått tag i? Det stämmer. Så det är ju så här att vad jag har researchat fram så är ju S13 i Europa har handbromsbackar. Men i USA har de inte. Och då är det ju alltså S14 kommer utan handbromsbackar men S13 kommer. Och det passar relativt bolt-on. Har plockat av navet bak nu på bakhjulet. Har jag plockat av navet. På min S14. Grejen är den att det finns en liten serie på det här. Så förra avsnittet vi lade ut, det är ett Big Break Kit Upgrade vi gör. Och då insåg man ju att när man bytte till de nya oken bak så satt det ju inte integrerad handbromsvajer till oket som det gör original på S14. Och då behövde man då hitta en annan lösning. Så det finns ju en massa olika idéer som har kommit på kommentarsfältet med. Är det? Så du får typ hjälpa mig. Snälla, du kan sätta den på dig i alla fall så man hör vad du säger. Jag pratar ju som han i Peter Pan. Omen. Väs. Jag kan ju inte. Ja, vi har ju testat att lägga de nya skivorna här i. Och det är, vi har mätt, vi har spänt upp allting så som det ska sitta i en sån här. Och mätt diametern och den var väl typ 318 eller något sånt där på innerdelen i skivan och den här kunde vi få till typ 318,6 så ja. Det kommer nog fungera. Nu är de här bromsbackarna lite slitna. Men vi tänker att vi vill testa, se om det funkar eller funkar det inte. Det är inte lönt att köpa nya bromsbackar och så ser vi att det är typ en centimeter som liksom felar, då är det ju inte lönt att beställa nya. Så vi tänker att vi ska slå ihop allting. Se om det funkar, om man ens har en tendens till att det nyper liksom när man drar i handbromsen. Då vet man att okay, det är värt att köpa nya bromsbackar för då kan vi tjäna 3 mm till. Mm, precis. Men skivan är alldeles för stor för bromsskölden så det man får göra är att man kapar upp. Liksom, antingen snittar man, det har jag ut på min, eller så kapar man loss så man inte har själva kanten. Jag hade kapat loss så man inte har kanten för det är bara jobbigt att det där. Så jag tänker att vi kan väl börja trimma lite och sen tror jag att vi vill testa lite på en sida först innan vi berättar typ våran lösning eftersom att detta är så pass nytt. Alltså vi har inte gjort en sån här uppgradering med en handbromsbacka på en bil som inte har haft handbromsbacka men det här ska funka. Men vi tänker att vi kör igång lite så ser vi var vi hamnar. Men börja trimma lite.
Ja, vi är nu på andra sidan. Jag har testat mecka lite på andra sidan och det ser faktiskt väldigt bra ut. Jag har kommit i fas med att det är dags att sätta på vajrar som går fram. Och jag är lite osäker på om jag kan på något sätt låta min original handbrom sitta eller om jag kommer behöva S13 handbromsen, men det får vi väl se. Det jag ville visa var nu det att jag har plockat av andra sidan med själva spindeln, hjullager och sen har jag tagit ner nedre länkar, men det gjorde jag faktiskt inte på andra sidan. Och varför? Det måste jag säga var för att först och främst så sitter det ju en bussning här nere och den är väldigt känslig för att gå sönder. Det är sånt som händer. Och jag har ett verktyg som man ska kunna slå loss den med, men det är lätt att de går sönder. Och just nu så är jag lite i fas med att kanske lätta upp en annan nedre länkan för att kunna flytta hjulet lite. För just nu så är det här original och resten jag har i bakvagnen är ju ställbara stag. Så jag kommer nog byta ut den här ändå. Så jag valde faktiskt att plocka av hela kittet tillsammans istället. Vi ska loss med själva hjullagret. Och det är redan gjort. Jag har lossat 4 bult och det är egentligen bara att vända på den här. Jag kan lägga den neråt. Och sen så slår jag härifrån. Med något större, till exempel samma hylsa du använder för att lossa för själva drivaxeln. Skulle passa, ja den passar bra där. Så knackar man ner där. Så får du loss hela hjullagret då. Så väldigt smidigt. Kontra många andra bilar som har pressat så är ju det här jäkligt bra, jag måste säga det. Knacka av den då och sen så ser vi hur det passar på med nya spindeln jag sätter dit. För den andra som ska sitta nu till Big Break-kittet är ju omsvetsade öron för att passa till oket. Det är ju därför jag behöver göra den här modden då. Först och främst så såg ni säkert i videon att jag har plockat av länkarmen. Jag vet inte vad jag tänkte här, men det är klart att du behöver plocka av länkarmen ändå för att kunna byta spindeln. Men jag skyller på att jag har haft halsfluss eller något, så god ursäkt. I alla fall, här har vi då originala och detta är också original. Skillnaden är att man har svetsat om öronen för att det ska passa till den nya oken som ska sitta, som är lite större och har lite annan bultdelning. Och det ser ni om man kollar där på dessa. Så här är det original och det här är då ombyggt för att passa på med nya oken då. Och skillnaden annars, det kan man också kolla väldigt snabbt, det ser vi här, det är att fästningen till coilsen där nere, den skiljer lite. Det är inget som är ett problem, skillnaden är att här använder jag bult som jag är van vid, men nu kommer jag få behöva gå över till mutter. Så nu blir det samma princip som innan, jag ska på med skivan som kommer från S13, trimma ner den först, lägga den emellan, sen är det på med själva hjullagret igen där. Och lägga den på den nya, pressa fast, eller rättare sagt, det räcker nog för min del att bara sätta i de 4 bulten motsvarande här, så kommer den trycka sig på plats. Så att, och som ni såg så gick det inte att banka loss den, som det, på andra sidan gick det att banka loss den, men på denna fick jag använda en press, som tur var så fanns det tillgängligt i garaget. Alldeles strax är det dags för handbromsmonteringen då, och så får vi väl se om det passar.
igång igen. Och sist så såg ni ju när jag hade plockat av länkarm och lite sånt, bytt spindel och satt på hjullager igen. Nu är vi i fas med att man har fått dit handbromsback, med hela setupen då. Du har en juster, vad ska man säga, kolv eller vad man kan säga. Det är tänder här, så justerar man med mejsel. Det är rätt standard att ha när man ska justera och veta att handbromsen är tillräckligt spänd. Sen sitter det fjädrar både upp och nere som ska hålla ihop handbromsbackarna då. Det är de här som man har satt dit. Och skruvarna som man ser till att handbromsbackarna sitter fast med. Jag fick trimma som sagt den här skölden. Jag sa skiva innan, men det var lite fel. Det heter ju sköld. Dammbromssköld typ. Så den har man fått trimma ner lite. Och även här som ni ser om man kollar noga. För att den här biten byggde ut från bilen, och när du då skulle på med skivan, den här, så tog det emot. Som nu ligger den på. Men då kan man se, om vi lyser med lampa, om du tittar i lite. Så det är svårt att förklara, men under skivan här, eller på baksidan av skivan, så låg det emot dammskölden. Jag vet inte om man ser det. Man fattar vad du menar. Ja. Så det har legat emot där lite, men man fick ju trimma ner det, så blev det bra. Så nu i alla fall så sitter det, och jag har testat sätta på skiva och testa handbromsen. Jag tänkte visa hur jag har gjort under bilen, för att jag var ju rädd att vajrarna inte skulle funka. S13-vajrar då. Vajern går ju, som ni ser, här kommer vajern, och den går ju in i själva... Det blir ju skölden då som jag har bevarat från S13. In där kommer vajern och spänner i handbromsen. Sen går ju, och den löper här med längs vid kardan. Och här har jag då fått göra en modifiering. Så jag tänkte bara förklara, jag ska göra det lite finare sen. Men det är nu när jag har testat. Jag vet inte om du ser bra där, men jag har fått bygga en förlängning. Här är uppfästningen original. Men här hamnade S13, så den var lite kortare. Och jag pratade med en vän om det här innan jag började, och han påpekade att det nog kan vara så att S13 har lite kortare hjulbas. Så det kan ju vara därför vajern inte är riktigt lika lång. Men vajern räckte ändå till min original handbromsvajer, alltså första sektionen som ni ser här. Den går ju från golvet, och så kommer det ut här två stycken öglor som man hookar fast vajern i. Och den passar. Det var ju bara själva infästningen här uppe som inte passar. Och den behöver ju vara stumdel för att kunna spänna handbromsen. Och jag hade en vän som var förbi mig när jag höll på med det här. Så jag får tacka Hisham om han kollar på det här. Han hade lite killoka tankar, så att det här faktiskt blev bra. Så jag vill plocka ner, trimma till, måla och göra det lite fint. Men det var min lösning. Nu är det dags att slänga på oket. Det ligger där. Bakoket, och det är ju ett ok från Volvo som vi tidigare nämnt. Det här upgrade-kittet är ju både från en 350 eller 370Z skiva fram, skiva bak från Volvo och ok från Volvo. S70 V70R. Jag tänkte väl att det är egentligen inte jättemycket att säga där. Jag ska ju göra samma process som där fram, på med skiva, på med oket. Sen ska jag lufta systemet och sen ut och testa. Så jag tänker väl att imorgon när det är lite ljust ute, så kan vi väl bara testa och se om det funkar på grus någonstans. Den är ju påställd, och jag håller ju på att försöka besikta den, så jag gör ju inte fel. Du är ju på väg till verkstaden. På väg till verkstaden, och här är vår verkstad. Ja, sen efter det så är det ju även dags att besikta Volvo nu, snart. Vad tror du? Kommer det att bli bra? Två år? Jag tror inte det är så mycket. Nej, jag tror inte det blir spansk flagg i alla fall. Men bra, vi sätter dit här, så visar vi oss sen hur det blev när det blev färdigt. Yes. Nu är bilen på marken igen. Den saknar sidokjolar, men i och med att vi kör på lyften mycket så känns det onödigt att sätta dit det. Men oken bak sitter nu också. Svårt att se kanske, eller nej, det borde inte vara så svårt att se. Men det är ju lite tajtare mot ekon, men mer plats mot tunnan, om man säger. Så att
Jag skulle säga att det känns bra. Däremot känns det, och upplever jag nu när man rullar ut från lyften, att det är precis som att bromsarna ligger emot lite. Så jag måste labba lite mer där. Kanske se anledningen till att varför det ligger emot. Kanske måste bygga någon mer spacer. Eller ja, jag får undersöka det. Men jag tänkte att jag skulle bara testa handbromsen lite. Men det är ju svårt att avgöra nu när bromsarna ligger emot lite. Men jag borde ju ändå känna lite om man drar i handbromsen, om den typ vill stå still eller inte. Det ligger ju tajt här nu. Jag skulle ju, jag var ju lite inne på om jag skulle byta. Det är jävligt tajt. Vi testade innan. Nu har jag inget kort. Den här har vi. Mackans fina dekal han gjort på mig. Visst är den fin? Limited edition. Kunde sätta på taket. Den här går ju in. Men det är ju... ska... ja, det är tajt. Men jag får se. Jag ska göra en julinställning och lite sånt. Och jag tänker att jag vill bara notera nu för er anledningen till att man gjorde den här handbromskonverteringen på bilen istället för typ dubbla ok och så. Eftersom att jag ändå kört Big Break Kit. Många kör ju dubbla ok och sådär. Men jag är lite osäker. Men vi har ju pratat lite om det här att du kan inte rigga med dubbla ok, eller? Tror inte det. Men oavsett vad så var det den mest billigaste ekonomiska lösningen för mig. Jag menar, det här kitet kostade 500 spänn. Skulle jag köpa dubbla ok så hade det gått på flera tusen. Och sen så ska du fortsätta bygga det och du ska få det att integrera och bla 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 och sånt. Och nej, jag måste säga att 500 spänn, det var det helt klart värt. Jag vill bara bli klar med den här bilen mer och mer nu så att jag kan påbörja det projektet. Och vi har ju faktiskt Mattes projekt. Det ska ju också fortsätta hållas på med. Och sen så har vi en MK5 som vi också håller på med. Så att det känns som att med fyra projekt igång, man vill kunna lägga så mycket pengar som möjligt på alla bilar. Men någon gång måste det ta slut och den här måste riggas. Jag har lite planer på din med. Vi ska inte säga för mycket utan man får ju typ fortsätta kolla på kanalen så får man se. Vad... den ska riggas och den ska bli snabb. Ja, bli snabb ska den bli. Den är inte redan snabb, tycker du? Den var snabb. Nu när man inte får så mycket effekt så får man komma på andra lösningar. Ja, exakt. Så jag tänker att nu ska vi köra ut den bara. Så du får hoppa in i bilen med mig. Det gick ju bra, Matte. Sitter du bra? Nej, sitter jättedåligt. Sitter du jättehögt upp? Vi måste justera den stolen till dig. Du måste köpa en bredare stol till mig. Du vet att jag ärvt de här stolarna från dig. Så de har ju faktiskt varit dina stolar. Mm. Sen blev jag fet. Sen blev jag fet. Du har blivit vuxen. Ja, det låter bättre. Ja, jag sitter bra faktiskt. Ja, ja. Däremot har den här. Ja, ja. Vi startar. Här har vi ju den nya växelspaken. Och kopplingen har ju faktiskt funkat bra, det har den. Men däremot så gick det ju något kass på den som jag måste laga. Så jag tänker att har vi tur så kan man höra det när vi startar den. Du har redan fått ett nytt lager. Ja, jag har fått en packbox och ett lager som jag har fått. Ja, lamporna lyser och sånt. Fast det är bara det som lyser. Och... jag har ju inte satt dit... ja, det har man ju med nu. Det är ju att det är... vad heter det? Sen är det de som snurrar. Det är inget farligt. Nej, alla två skivor låter så. Ja, det är det. Så, då går jag bara iväg här på... jag bara drar iväg på kopplingen typ. Men jag har lite problem med min servo här. Alltså det här... ser ni? Det är något fel på min servo. Jag snackade med Skogsbro om det där. Det är typ att du måste ha en viss antal millimeter på din slang. Och typ har du inte servokyl på 2G på S14 så kan du fet glömma att det funkar. Att det inte funkar. Ja. Så du tycker att jag behöver experimentera med slang och kyl. För att grejen är den att det funkar hyfsat när jag kommer upp i... eller hyfsat, men när jag kör sen. Alltså i hastighet. Ja, men det gör jag. Bromsarna ligger nog lite så att det var väl ingen nyhet. Nu ska jag försöka snurra här. Oh, din bakgrund. Bakgrund, ja. Oh, hej, oh, hej.
ibland så när det står på tumgång utan koppling, alltså så här, och det, allting är fritt, då kan det låta typ som att det är tick, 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 tick. Mm, det gnissla. Mm, typ slå lite. Jag känner verkligen att bromsarna tar i, för kolla så snabbt den bromsar. Känner du det? Ja. Men det gör ingenting. Frågan är om vi ska testa handbromsen. Men hur kan bromsarna ligga emot så mycket? Jag vet inte om svetsarna på spindeln är jätteanpassade för att det måste vara rätt på oket när det sitter. För de gick att röra innan man sätter dit oken. Så jag tror att vi får labba lite med oken. Kanske man får testa att byta plats på dem. Alltså, någonting är det. Jävlar ryker det här, vet du. Ett etanol. Men jag ska testa då handen här, va? Ja, det funkar ju. Det gör det. Handen som funkar i alla fall, och det är bra. Hej! Okej, okay, men... Men det är justera bromsarna lite. Mm. Ja, för nu ligger bromsarna emot och det är inte bra. Och sen måste du höja bilen för framskärmarna bara skrapar. Bilen in action med, eller rättare sagt, nu har ni egentligen fått se bilen ut och köra lite med. Även fast det är lite grejer kvar att göra på den, så är den ju mer och mer mot sitt liksom slutresultat. Och det är rätt många år den här bilen har varit med på kanalen, och att den har landat i vad den är idag är skitkul faktiskt. Vet inte om vi behöver komplettera något mer, Mattias? Vet inte. Nu hör man ljudet lite. Lyssna. Så jag behöver ju plocka ner lådan och kolla på det där. Bromsarna sitter på i alla fall. Och det närmar sig regg. Så vi får se. Och vi har även sidoprojekt på kanalen. Inte bara egna bilar utan andras projekt. Bland annat har vi Moje. Vi tänker att vi ska köra lite lackskola. Hans dotter har en epa med som vi ska kolla till lite. Kanske den ska komma till mig med. Vem vet. Så ja. Fortsättning följer, så nästa söndag får ni helt enkelt se vad vi styr med. Har ni något fram emot så får vi tacka för att ni tittar. Glöm inte att lägga en like, prenumerera och kommentera något kul och bra. Så har vi så. Hej! 5-hour flights, couple nights at the flat. To be real, couldn't see me making moves while I'm at. I'm still on the grind, limit time when I chat. Burning down sage, keep the demons away. When I ready, give a piece of myself to the page. I don't do it for the praise, love, that's just how I'm made. See the truth in the glass, in the mirror. Yeah. Fear. You're the first one to talk, but the last one to hear. Eyes blurry, but I couldn't see the ass any clear. Damn. Start to feel like I'm on one. Settle in, I'll be here for the long run. I'm a slave for the cash, got snakes in the grass. No brakes on the head, but it's all fun.